Velkommen tilbake. Det er jeg som heter Nick Agrian, undergradsfunksjonens grafiskollega gjennom denne gangen. Matematikk 5000, Matematikk 2C, kapittel 2. Det finnes spesielt med undergradsfunksjonen. Det skulle se ut så her hele tiden. Jeg hoppas att ni ser min skärm. Ja, jag gör det. Jag tror det. Om ni tittar på vad jag pekar nu. Den här har jag 0,25. Den grafen som jag har nu. X upphöjt till 2 plus x minus 1,45. Det vill säga att min a är positiv. Ska ändra den så att min a blir negativ. Ska ändra också c så att ni ser. Okej. Nu ser ni att när min a är negativ så min figur blir ledsen på något sätt. Den blir ledsen. Så ledsen emoji. Men om det är positiv då blir den glad. Det är den som ni måste veta. Så när A är positiv, då har ni den som kallas minimivärde där. Den lägsta punkten. Men om den där är negativ, då har ni högsta värde där. Eller högsta punkten. Om vi pratar om koordinaten så det är maximipunkt heter den där punkten där som jag pekar nu. Men om vi pratar om bara y-värde så heter den maximivärde. Ska titta en gång till. Gör jag till positiv och så gör jag så här. Den här punkten heter den minimipunkt. Pratar vi bara om y-värde så heter den lägsta eller minsta värde. Grafen träffar y-axeln så har vi 2. Nollställe. Så heter vi dem i x-axeln. Och den där punkten är c. Den där är konstant hela tiden. Så om jag ändrar C, som ni ser kanske att jag ändrar C nu. Så. När A är lika med B, då har vi dubbelrot som vi har pratat förut, eller dubbel nollställe. Den som är viktigt med att ni ska förstå med grafen, undergradsfunktionens graf är att den är en parabel heter den. Det betyder att det finns minsta punkten där och den delar den här grafen i två delar som är spegel på varandra. De speglar på varandra. Det vill säga om jag har den här då. Jag har A och B. Adderar jag den. Och sen dividerar jag med 2 så hittar jag den här. Hittar jag den där punkten. En symmetrilinjen. Symmetrilinjen skulle gå här. Inte där. Jo. Symmetrilinjen är den där punkten, är den där x-värde. Och x-värde hela tiden är symmetrilinje. Så om jag kan kanske pricka där. Den punkten. Så, sen tar jag. Så, vi låtsas att den är rak. Så har jag x är lika med 1. Den där är min symmetrilinje. Den delar den och den. De speglar även den
och den speglar på varandra. Alla punkter i linjen speglar på varandra förutom den minsta eller den högsta punkten. Så vi tittar så att vi har inte missat någonting. Jo, sammanfattning nu då. Om A är större än 0, då är den glad. Min har den. Men om A är negativ, så har vi en sur min. Det kan ni tänka på, negativ sur. Då är man ledsen. Och sen, det är viktigt att när det är positiv, A är positiv så har vi minimipunkt, A är negativ har vi maximipunkt. Parabel säger vi därför att den har symmetrilinje och alla punkter i självaste grafen är symmetrikal eller de spegel av varandra. Vertex, den heter så, vertex ska gå. Den här heter också vertex. Den här heter också maximipunkt. Men den där, precis den ska vända sig, den heter vertex. Finns det mer? Nollställen har jag gått igenom. Nollställen är de punkterna som linjen träffar x-axeln. Okej, ska vi ta några exempel nu då? Figuren visar grafen till andra gradsfunktion, bestäm funktionens största värde. När man pratar om största värde så pratar man om y-värde. Det vill säga om det här är 1, 2, 3, 4, det vill säga vara 4. Nollställen, det är jätteviktigt att ni måste skriva x av 1 som är negativ 2. Negativ 1, förlåt. Varifrån kommer den där negativ 2? Och x sub 2 som är 1, 2, 3. 3. Och symmetrilinjen säger jag hittar man där man har vertex eller den största punkten eller maximipunkten. Där x är lika med 1. Ska vi titta en gång till? Hoppas jag undersöker andra gradsfunktionen. Jag ska visa kanske min skärm. Jag ska bara fixa om jag kan hitta den. Ja, där är den. Som ni ser nu. Så. Jag ska bara titta så. Okej. Skulle vi menu först och graf. Den här vi använder på Gislaveds gymnasium 9750. Casio då, eller 7400 Casio också. Så det är den som jag använder nu. Y är lika med. Vad blir det? 2x, nej. X upphöjt till 2. Var försiktigt, jag trycker gånger istället. Minus 8x plus 6. Den är det. Har grafen en maximi eller minimipunkt? A är positiv, så där har vi en minimipunkt. Den är glad, så den har minimipunkt. Här var skär grafen i axeln, så ser vi att C, där skär, det är hela tiden det konstant, det är C, som är 6. Vill ni veta det, så kanske jag kan gå upp lite. Så får jag g-solv. Så gör jag y-intercept eller y-intercept. Så ser ni att det y är lika med 6. Därför att x där är 0. Har funktionen några nollställen? Ska vi kolla? Ja, kan jag tänka. Det finns olika sätt att göra det. Men just nu vi gör grafisk. Så g-solv. Så tittar vi på root f1. Där finns x är lika med x sub 1 är lika med 1. Och x sub 2 är lika med 3. Vad säger det? Kontrollera ditt resultat grafiskt. Det har vi gjort redan från första början.
Men om ni tvungen å rekne funksjonens noen nullstelle algebraisk, og da har ni gjort det mange ganger redan, så ser det ut så her. Har vi 2x oppi til 2 minus 8x plus 6 er like med 0. Hvorfor 0? Derfor y er 0. Det hittar man i x-aksen i stedet. Og det finns två sätt att räkna den här, kvadratkomplettering eller PQ-formel, eller ABC-formel till och med. Om vi delar det med 2 så har vi x upphöjt till 2 minus 4x plus 3 är lika med 0. Faktorisering till och med har jag gjort i min andra genomgångar då. Det blir negativ 3 och negativ 1, alltså x minus 3 och x minus 1 är lika med 0. Eller parentes också. Det vill säga x av 1 är lika med 3 och x av 2 är lika med 1 som vi har fått här då. Ska bara visa en gång till. Där. 3 och 1. Så den här faktoriseringen faktiskt är jättebra. Eller ni kan använda som sagt kvadratkomplettering. Ja, det är inget mer att jag ska säga. Lycka till. Hoppas att det kommer att gå bra för er. Hittar ni svårigheter så kolla på mina genomgångar, andra filmer. Men snälla, titta inte bara. Det är bra om ni ska lösa. Det är inga genvägar, brukar vi säga mattelärare. Inga genvägar i matematik. Man måste jobba. Man måste lösa de uppgifterna först innan man ska titta på några hjälp. Ha det gott.